Ja, det är du. Ja. Jag tycker att du sitter där nere. Så då. Du får inte vara så snabb, Sonja. Jag hinner ju tappa bort dig. Som kommer här med rumpan. Ja, och den har också böjt upp svansen. Och fått skräp i ögat. Är det idag det har hänt alltså? Oj, jag får skönan på samtermis. Det hände nu alltså. Den vände upp svansen nyss. Nej, men just det. När vi kom in här. Men oj då. Mm. Jag skulle inte ha stannat på Lidl och köpt kaffe alltså. Hej! Hej! Oj, vilken kiss det vart här. Jag är busig, busig. Men kom till också. Avundsjuk. Avundsjuk. Jag kan busa jag med. Aj. Åh, så busa. Det är någon som har kissat här också. Oj, tre stycken tjejer. Åh, en sömnig och två busar. Omgång. Du vill inte bråka. Är hon och berättar något? Ja, för Bobby Tassa är. Bobby Tassa, onko vill ha Jenny för sig själv. Ja, hon är duktig på klubb. Och så får man ta handen och sen så... golvet för så behöver man inte vara rädd om. Det gör det inget. Men du skulle ha ny matta här inne, va? Ja, smör och kiss och bajs, då blir det bra. Det går inte att göra rent. Från Sven Anders är medveten om vilken kupp du håller på med. Ja då, jag tog köksmattan i morse, eller köksmattan att hon fick äta. De äter här också, sa han. Och här är ju ta ut och tvätta.